Hej och välkomna till Spelsnack spelar episod 11. Emma? Ja? Vi har ju inte riktigt hunnit klart med det här ännu. Nej, jag vet. Jag önskar vi vore klara, men det är vi inte. Ja, men vi borde bli klara med det här avsnittet. Om inte annat så tycker jag, kör vi. Vi kör tills det är färdigt så jag blir av med den här skiten. Ja, jag tycker det. Jag tycker det. Vi har glömt presentationen! Oh my god, förlåt. Jag, den vackre, den mäktige, den präktige... Den, ja men räckte det jag där? Jag vet inte fan vad du pratar om. Men jag bullshit! Ja, exakt. Jag håller med Jimmy som säger bullshit där borta. Ja, vi kör bara, för fan. Vi kör bara. Ja, Hades, Apollo, let's go. Akta monstret som kommer ta dig överallt. Lillen. Ja, titta vad mörkt och fint där. Ja, men vet du vad? Är du säker på att du vågar gå där? Frågan är, nu har jag gjort det här hello-grejen. Ja. Jag har gjort det här med det röda rummet. Ja. Jag vet att det kommer komma flera färger. Inte nödvändigtvis. Nej. Nej, utan det är... Det är en senare fråga. Det är faktum är att... Vänta, hur låter det? Det låter som en syscha, va? Ja, det låter som en syscha. Ja. Men i alla fall... Ja, just det, så var det. I alla fall så, vad heter det... Ficklampan kan komma att ändra färg lite senare och sådär. Men det är sånt som de har... Som i diskussionen i alla fall har varit helt irrelevanta längre fram. Så att olika färger och sånt där, det är ingenting som vi behöver tänka på just nu. Nej, okej. Så att vi... Vi fortsätter att gå här framåt, in i mörkret. Jag sätter på buffer mode och bara kör. Akta monstret bara. Ja, men det kommer komma ett monster. Men lägg av! Fan! Så jävla jävla grabben! Usch! Kunde jag inte låta bli. Jimmy blev också rädd där. Han sitter bredvid och kollar. Usch, nej. Så det får inte göra. Fan. Det är enda gången jag har skrämt dig hittills. Fuck you, man. Ja. Hur känns det, Emma? Men du får inte peta. Nu sitter han och petar på mig också. Usch, vad elak. Ja. Och klockan är 12, Emma. Har den varit 12 någon annan gång? Japp, de kanske typ tre... Nej, men för fan, lägg av! Usch! Okej. Okay. Ja. Nu dör den öppen här. Oh, herregud. Då... Och dörren är stängd där borta. Vad ska jag göra då? Vad ska vi göra? Nej, men gudars helvete! Fan i helvete! Emma, skärp dig. Unpause. Buffy mode. Buffy mode. Nej, nu kan du inte skämma mig längre med det. Sant. Det är vad ska jag göra? Ska jag gå in här? Men jag vet inte. Nej, men det är klart som fan du vet. Jag gå in här? Jag gör. La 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 la. Allting är så jävla trevligt. Bebisen är borta. Bebisen är borta. La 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 la. Bebisen är borta. What you gonna do with the baby when it's gone? Men det kommer att se att det är så ljust och fint och trevligt här inne. Ja, men jag vet inte. Den kameran fladdrar lite. Jag antar att någon kommer vilja och krama mig snart. Ja, men du gillar det. Ja, men gud vad du älskar. Nu vill inte jag vända mig om. Usch och fy, vilket hemskt spel det här är. Ja, okay. Jag tror att spelet gillar dig väldigt mycket. Det är så älsklingsspel. Just det. Nu så trillar jag faktiskt poletten ner för mig. Ja, så nu vet jag vad som händer. Berätta vad jag ska göra då, kära. Kära! Nej, vet du vad, Emma? Ja. Kära du, det kan du få lista ut själv. Nej, jag vill inte! Jag kommer ragequitta! Ragequitta för? Jag pallar inte! Men vi är så snart klara här. Okej, berätta då vad jag ska göra. Har du sabbat spelet, Emma? Nej, det har jag inte. I'm heading there now, okej? Okay? Vad betyder det? Nu kommer jag komma till min kompis påsen. Nu kommer jag till kompisen påsen. Nu startar det om. Och alla tror bara, åh nej! Vad tror du om, Emma? Åh nej! Vad tror du om? Påsen kommer jag vilja snacka med mig nu. Frågan är det ett huvud i påsen? Vet inte. Påsen påminner ju om någonting typ direkt taget från Alice i Underland. Så det är väldigt svårt att svara på. Norman, kom igen. Get up. Norman. Förutsätter vi att det är Norman? Nej. Jag gör det. Nu ska vi snacka lite. I så fall är Norman har ju säkert mördat någon. Talk då, to me, honey. Talk to me. Han vill inte prata med mig. Vad ska jag göra då? Ja, just det. Nu kom jag på en sak. Just det, okej. Nej, du ska gå vidare. Vad kom du på? Gå vidare. Okej. Okay. Jag vill inte. Men gör det ändå. Nu är det mörkt här. Nu är det jävligt mörkt här. Ja, nu är det jättemörkt. Nu kommer den här killen eller tjejen komma och vilja kramas med mig. Nu är hon inte 12 längre. Måste inte jag hitta alla och bitar? Och på tal om att den inte är 12 längre, Emma, så har vi faktiskt dagens ämne. Som är tiden part 2. Och jag vill jättegärna att du berättar för mig först här vad jag ska göra. För nu kommer det stå någon här och vilja kramas med mig, antar jag. Så går vi igenom den.
Så länge dörren är öppen så är det bara att gå vidare. Ja. Tills vidare i alla fall. Nu kommer, när jag går ner där nu, då kommer det komma någon bakom mig. Och bara, man kunde ju önska att det var så mycket i alla fall. Nu rinner vattnet här. Nej, det är någon bandspelare. Gud vad jag är varm just nu. Ja. Varför går det inte snabbare? Tiden part 2. Nu står det där igen. Det stod inte förut. Vi pratade ju om övernaturliga ting. Och vi pratade om... Vi kom in lite grann på tiden och sådär. Ja. Hur kommer det sig att vi gjorde det? Jag vet inte. Just nu kan jag inte fokusera på någonting. Jo, men var det inte klockan där också som vi tittade på så att tiden går baklänges och sådär? Mm. Jo, det var nämligen så här. Jag ska förklara en historia medan du går. Ska jag bara fortsätta gå? Du fortsätter bara gå. Buffy mode! Jimmy och jag satt en sommar... Men jag kan ju bara fortsätta gå. Ja, fortsätt gå bara. Jag tror det var 2 eller 3 somrar sedan tittade jag och Jimmy på en video av Rushin... Någonting. Hon hette Rushin. Nu är det blått. Och hon var... precis, nu är vi på... Då är det faktiskt som så att vi är på slutpusslet just nu. Okej. Okay. Tack gud. Ja, vi är det. Så att det som du ska göra här nu innan jag förklarar vidare den här historien, ifall det är så tar jag den här historien kort. Det blir ett kort avsnitt helt enkelt. Oj, är så pass? Du gör som så, hur var det nu? Jo, du går, just det, du går hela vägen runt igen. Ja, men nu fuckar du med mig. Nej, jag fuckar inte med dig. Det här har jag gjort så jävla många gånger så du anar inte, så att gå. Innan klockan slår halv helst. Okej, fortsätt din story. Ja, från med här så stannar du helt nu. Nu så ska vi... Nu kommer jag göra så här att jag kommer höja tvn. Och det innebär att det kan läcka in i micken. Det gör ingenting. Inte hela världen. Men gud, gör du det här för att skrämma mig nu? Nej, nu går du framåt. Räkna stegen till 10. En. Nej, du måste hålla in hela vägen. Du får gå om hela vägen. Du får gå om hela vägen bara runt igen. Och Jim och jag, 2 somrar sedan... tittade på en video av Eugene och jag kommer inte ihåg vad hon hette. Hon är någon professor i någonting som inte jag minns. Hon gjorde en YouTube-video som förklarade Einsteins relativitetsteori, speciella relativitetsteori. Och Jim och jag var otroligt mindfuckade. Vi tittade även på kvantfysiken. Nu ska vi se här. Nu höjer vi lite grann igen. Och så 10 steg, bara rakt fram och räkna till 10 och sen stannar du helt. Räkna till 10 eller räkna stegen? Stegen, 10 steg. Säg till när jag har tagit 1 steg. Ja. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stå still. Oh my god, jag pallar inte. Stå still. Nej, jag står still. Nu går du bort till radion. Oh my god. Jo då, okay. Det här klarar du. Det kommer stå någon här. Hej. Oh my god, jag klarar det. Go. Och sen så tittar du på radion. Jag vill inte. Zooma. Oh my god, nu hör jag hur det låter och håller på. Stopp. Vänd dig om till höger. Jag vill inte vända mig om. Jo då, vänd dig om till höger. Det här klarar. Buffy mode. Och så 10 steg igen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stopp. Titta ner på telefonen. Zooma. Åh gud, jag ballar inte. Och nu vänder du om. Nej, jag vill inte. Jo, vänd dig om. Ska jag sluta zooma? Ja, vänd dig om. Gå hela vägen bort till tavlan där det stod Gouge Out Eyes. Åh gud, jag pallar inte. Det kommer komma någon. Nej. Ja, det kommer. Jag kan säga så här. Jag vet att det kommer komma någon nu, men jag vet inte riktigt hur det kommer fungera. Zooma. Där kom första babyskriket. Nu går du bort till badrummet. Nej, jag pallar inte. Jo då. Gå till badrummet. Och sen så ställer du dig i dörrhålet. I dörrhålet. Där, stopp. Du är kvar här. Gud, vad hurkar. Nej, det är psykiskt påfrestande! Ja, det är bara för att vi hör någonting nu också. Du kan kila in dig lite till i badrumsdörren. Stopp. Vänd dig till höger. Jag vill inte. Ställ dig mot dörrkarmen så att du ser dörrkarmen. Ja! Stå still. Gud! Alltså, även om du berättar för mig så är det asäckligt. Gud, jag har ju sett det här! Okej, nu är hon borta. Nu är inte hon här. Okay. Men nu kan jag också avslöja för dig, i och med att det här är sista pusslet. Hon har inte överfallit dig ännu. Nej, alltså kommer hon göra det? Det är med stor sannolikhet att hon borde göra det. Men jag kan inte se, det finns de som har klarat sig helt utan det. Men jag är inte, oh my god! Stopp. Kom igen nu. Nu finns hon inte kvar på banan.
Nu har hon despanat. Men hon kan fortfarande ta tag i dig någon gång under tiden. Det är klart som fan hon kan. Så att nu går vi hela vägen bort till telefonen. Alltså den som är rakt fram härifrån. Ja, oh my god, hon kommer ta tag i mig. Okej, okay, buffer mode! Åh, oh, gud. Jag ballar inte. Och så tittar ni i telefonen. Zooma. Zooma. Släpp, släpp zoomen. Släpp zoomen. Tryck in zoomen. Släpp zoomen. Tryck in zoomen. Vänd dig om. Helt. Jag vill inte vända mig om. Helt om. Åh, buffer mode. Och så fullt ut. Nu är hon på banan igen. Titta höger. Nej, jag vill inte. Jo, då, titta höger. Oh. Titta höger. Nej, där är hon inte. Titta vänster. Titta vänster helt om in i fönstret. Nej, absolut inte. Okej, då går vi in i badrummet. Titta in i badrumsspegeln. Lita på mig nu. Lita på mig nu. Gå in i badrummet. Oh my god. Titta in i badrumsspegeln. Hon är inte där. Då är hon någonstans annanstans. Åh, oh, men vad trevligt att vi vet vart hon är. Nej, det är det vi inte vet. Så vänder vi oss om. Så ser vi om hon är där. Nej, är här inne i rummet? Nej, inte här inne i rummet. Annars så dyker hon upp i badrumsspegeln. Men däremot så knallar hon. Nu dispanar hon. Hon dispanar. Men det där ljudet är bra, Emma. För nu, det betyder att hon dispanar. Okej. Men så fort ljudet kommer igång igen, då betyder det att hon är på banan igen. Vilket ljud? Att när det väl börjar komma igång där. Okej, okay, nu vänder jag mig om. Buffy mode. Men tänk på att hon fortfarande eventuellt kan hugga tag på dig mitt i banan. Okej. Så hon kan skrämma skiten nu oss fortfarande. Ja, men det är jag redan skrämt, så det är lugnt. Bra, då går vi vidare. Ja, var ska jag? Då går du till klockradion. Jag vill inte det. Jo, det är klockradion som visar tiden nej, i början. Nej, det är ditåt. Den andra. Ja, precis. Förlåt, inte klockradion utan radion. Kan hon gripa tag i mig bakifrån? Ja. Det kan hon. Men fast vad fantastiskt jag har spel. Jag har bara varit med om att hon har gripit tag i mig vid helvändningar när man står still. Jag pallar inte det här. Men det är alltså bara vad jag har varit med om. Jag pallar inte det. Nu är hon tillbaka på banan. Mamma! Emma, det här fixar du. Kom igen, Emma. Alltså, gud, vad... Det här är sista pusslet. Nu ska vi slå det här. Ja. Nu ska vi slå det här. Ja. Nu ska vi slå det här. Annars så klipper jag videon tills vi slår det här. Ja. Alltså, jag börjar typ gråta snart. Ja, men det här kommer vi vilja ha på. Det kommer vi vilja ha som ljudspår. Så att det är bara gråta på. Jag kan filma också samtidigt. Alltså, det är så himla jobbigt. Alla andra som tittar på det här måste tänka, åh, hon är så jävla löjlig liksom. Men alltså, när man sitter i det här själv, när man vet att hon kan attackera när som helst, det är fan... Gud, jag gråter. Det är fan riktigt jävla obehagligt. Emma, känner du, känner du dig ensam nu? Nej, jag känner mig för i centrum för den här människan. Okej. Alltså, gå rakt fram till fönstret och titta rakt höger. Buffy! Titta höger! Ja. Nej, hon är inte där. Nej, okej. Gå in i badrummet. Titta i badrumsspegeln. Jag vill inte. Okej, Buffy. Kom igen nu. Visa det här. Där är hon. Där är hon. Hon står där vid dig och... hon tar lite på din... Oh god, jag pallar inte det här. Jora, nu har du sett henne. Nu är hon på banan igen. Snälla, bara gå hem. Då kan vi göra så här. Stå kvar här en liten stund. Och så släpper du upp zoomen. Släpp upp zoomen. Titta längs den korridoren. Om hon är där menar du? Om hon är där, vad gör jag då? Ingenting, det spelar ingen roll. Hon måste vara nära dig för att göra någonting åt dig. Så titta mot den korridoren. Okej, hon är inte där. Kolla helt om. Hitåt. Buffy! Där är hon va? Gå lite framåt. Nej, hon är inte. Nej, hon är det hon va? Nej, gå lite framåt. Jo, hon är där. Vad ska jag göra? Nej, men gå bara framåt så kan vi kika lite på henne. Varför ska jag kika på henne? Men du måste vara väldigt nära henne för att hon ska göra någonting. Ska hon göra någonting då? Hon kan göra någonting. Men ska hon det egentligen? Ja, hon ska göra det. Men gå nära. Gå nära. Go. Hon är inte där. Nej, nu dispar hon. Jävla skit, vi missar henne. Jag tror att vi ska göra om det här. Min kropp alltså. Nu är det grönt. Ja, men det här ljuset. Det finns massa olika ljus. Det finns ett gult, det finns ett blått, det finns ett rött och det finns ett vanligt. Och dessutom, om du backar ut genom den dörren, då kommer lampan i hallen att lysa nästa gång du går igenom. Det finns massa olika koder och det som är involverat som är liksom helt irrelevant. Ska jag vänta tills den här slår 12? När klockan slår 12, då går vi 10 steg. Och sen stannar vi helt. Då borde vi höra första babysteppet på en gång. Nu. Nu är hon på banan. Ja, vänta. Klockan ska slå. Hon är på banan. Nu slår den. Nu är hon på banan. 10 steg. Hon är på banan. Ja, nu. 10 steg nu.
Lisa. Jag orkar inte. Jag pallar inte. Mitt psyke. Varför? Jag fattar inte varför det inte funkar för. Alltså, jag orkar. Gud. Jag måste typ andas. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Där kom det. Där var första. Där var första. Vad ska jag göra nu? Det folk har gjort nu är att de har ställt sig vid telefonen med en mic i PS4-kontrollen och skrikit Lisa. Det har inte funkat i och med att jag inte har... För det första så har jag provat och för andra så har jag haft en mic i alla gånger. Mm. Så det jag har gjort är att jag har vänt mig helt om. Tittat på nycklarna. Mm. Tittat på the gouged out eyes på tavlan i ögat. Mm. Och sen gått till telefonen. Så vi vänder oss om helt om. Är hon på banan? Inte nu. Du kommer höra direkt när hon är på banan. Titta på nycklarna först här. Där ligger nycklarna. Zooma på nycklarna. Nu är hon på banan. Ja, nu är hon på banan. Jag vill inte. Hon kan vara bakom mig just nu. Nej, hon kan inte vara bakom dig just nu. Släpp. Jag vill inte. Ura, släpp. Titta på gouged out eyes. I ögat. Släpp. Gå till telefonen. Jag vill inte vända mig om. Stället, det enda vill inte stället, vända mig om. Det enda stället hon fysiskt kan vara på nu. Ja. Där hon kan göra någonting. Det är att vänster om korridoren. Och då kommer hon fortfarande vara ganska långt bort. Jag pallar inte. Jo då. Vänd dig höger. Kör. Shepard. Dun, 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 dun. Vad ska jag göra? Stopp. Vänd dig vänster. Jag vill inte. Jo då, vänd dig helt om vänster. Nu är hon dispannad. Vad ska jag göra? Titta på telefonen. Gå närmare. Zooma in flera gånger. Klicka liksom. Okej, jag har en till teori. Så varför funkar det inte? Jag pallar inte mer. Jo då, du pallar här. Nycklar, gouged out eyes, ställde i dörrhålet till badrummet. Och badrumsdörren ställde i dörrhålet med ansiktet ditåt. Nu är hon på banan! Ja. Pallar inte! Så. Stå still. Åh gud. Alltså mitt huvud bara dunkar. Vad ska jag göra? Okej, gör så här. Bara strafa ut höger. Nej, jag vill inte. Jodå, men det är ingen fara. Det är ingen fara. Jag säger till ifall det är någon fara. Jag lovar att jag säger till om det är någon fara. Strafa höger. Gå rakt... Nej, inte titta åt höger. Strafa åt höger. Jaha. Ja. Gå rakt mot telefonen. Rakt mot telefonen. Åh, god. Stopp. Titta vänster. Jag vill inte. Jodå. Titta vänster. Varför? Där är en inte. Titta helt om vänster igen. Nej, någon dispannat. Det är lugnt. Hon kan bara dyka upp i bortre änden av korridorerna. Okej. Det är därför som jag alltid ställer det här och låter dig titta först så vi kan se henne. Okej, vad ska jag göra? Titta på telefonen. Zooma. Gå rakt. Hon är där, va? Ja, gå rakt. Hon är liten, där. Ja, men gå oh en liten, my god. Ja, gå en liten bit. Jag ser henne inte. Jag ser henne som fan. Ja, där är hon. Nu oh ser, my god, äckligt. Så här ser hon ut på banan. Gå rakt fram. Jag vill inte. Buffy, rakt fram. Buffy, ska hon överfalla mig? Buffy, oh my god! Buffy, och så hann hon disbana. Vi ska prova det här igen nu. Så att vi nycklar. Du torterar mig, du vet det, va? I fucking love this. Nej, jag ser den inte. Jo, där är hon. Ska jag gå rakt fram? Rakt fram! Ja, kör. Där, kör! Ska jag gå igenom här? Och där, så där mycket händer när du går in. Ska jag gå igenom? Ja, du kan gå igenom. Jag reagerar inte ens. Så där mycket händer när hon går. Ja, okej. Okay. Mm. Så då vet vi det. Nu har vi åtminstone fantastiskt ljus här igen. Mm. Visst är det fantastiskt, Emma? Det var. Det är så hektiskt. Fan vad du njuter just nu. Det är så hektiskt så att jag inte ens kunnat ta mitt nu. Ordentliga. Nu vänder du om. Höger. Tjup, hela vägen. 10 steg. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bebisskratt, okej. Okay. Första skrattet. Ja, vi ska första. Ett till. Jag kommer igen, kör. Jag vill bara ha det jag gjort. Vänd dig om. Helt om. Nycklar. Vad lustigt att hon inte har kommit igång ännu. Gouged out... Eller nycklar. Gouched nu är hon igång. Gouged out eyes. Dörrhålet i badrummet. Gå. Eller... Gå in i badrummet och gör en hel omvändning bara. Hon kan inte vara i badrummet såvida du inte tittar i spegeln. Där är det ändå. Hon kan inte göra någonting där inne. Vad ska jag göra? Gå in i badrummet och gör en hel omvändning. Okej, passa på att titta i spegeln och se om hon är där. Det gör hon inte.
Det gör jag. Då går du vidare till telefonen då. Men det är här över vatten. Telefonen. Hon kan vara där va? Nej, hon kan inte vara där. Nu har hon dyspanat. Tumma på telefonen. Vet du vad vi gör? Nu gör vi så här. Jag vill lite grann. Jag fattar inte varför det inte funkar. Usch vad det här är jobbigt. Det här är typ något av det jobbigaste jag har gjort i spellag. Det är liksom, det känns i hela kroppen när man spelar sånt här spel. För det är verkligen typ griper tag i varenda nerv. Speciellt när man, alltså vissa människor som lyssnar på det här kanske tänker att ja men det här är så himla lätt och alltså kanske inte lätt men alltså det är inte läskigt allt. Det är bara ett mörkt rum. Hon kommer emot dig ibland. Bla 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 bla. Men alltså någon som jag som typ blir livrädd vid minsta lilla. Jag blev livrädd när jag spelade Myst första gången. Så ni kan ju tänka mig. Tänka er hur det här är för mig. Just nu. Alltså det verkar fortfarande inte vara någon ordentlig lösning. Det är så. Jag har suttit på de här forumen men ganska mycket förut. Ja. Men ja. Det är samma grej. Alltså om vi skulle haft en mix så skulle vi kunna skrika Lisa bara. Ja, men det som funkar är ju det är du krammar den här. Det fungerar ju. Ja. Vi gör det och testa eller? Vi ska se här. Vi måste komma på någon lösning för att det här är med träningspass. Vi har ju provat en hel del nu. Det har vi sannoliken, typ allt. Nu gör vi så här. Ja. Nu kör vi hörlurar. Ja, nu provar vi hörlurstekniken. Antingen att viska Lisa, mm-hmm. Eller viska Gareth. Gareth. Ja, för att de flesta verkar ha fått lite tur med ordet J. Så länge det är någonting med J i sig. Mm. Så prova Gareth. Och då ska man stå vid telefonen. Du kan också prova att säga Kojima eller någonting sånt där också. Men vi börjar med Gareth, för det är det som står här. Gareth, ja, okej. Okay. Jag för mig att man står vid telefonen. Man behöver inte zooma på telefonen, utan bara stå vid telefonen. Kan hon stå här? Nu står hon antagligen. Nej, här. Hon kan inte stå här. Vad ska jag göra nu? Nu tittar du på micken. Bara titta, se till att du har ficklampa på micken. Yes. Sen så stoppar du micken mot munnen och så viskar du Gareth. En till. Gareth. En gång till. Gareth. Säg Lisa då. Lisa. Då säger Jack. Jack. Så, still. Helt still. Helt still. Oh my god. Börjar du känna att kontrollen vibrera? Nej. Den kommer snart. Nu börjar vibrera. Ja, då kommer telefonen ringa snart. Då zoomar på den. När den ringer, zooma. Släpp inte zoomen. Jesus Christ. Vibrerar den fortfarande? Ja. Bra. Nu slutar den vibrera. Bra, det var sista. Oh my. Nu, zooma. Släpp inte zoomen. You've been chosen. Yes. Vad gör jag nu? Vänd dig om. Är hon här nu? Nej, hon är inte här. Vänd dig om. Head out. Ut för dörren? Ja, bara rakt genom den här dörren. Vänster? Nej. Akta klapporna så de inte faller. Va? Vilken vad? Nej, gå bara. Congratulations. Oh my god. Du klarar PT. Det värsta jag har gjort i hela mitt liv. Det vägrade ju funka. Det vägrar funka. Jag har suttit här 10 timmar. Välkommen till min värld. Usch. Har du sett den här teasern? Nej. Eller jo, jag har sett själva. Jag har inte sett det här. Nej. Men jag har sett liksom när han går ut där. Ja. Uppenbarligen fungerar ju mic-metoden i alla fall då. Mic-metoden funkade mycket bättre. Eller den funkar typ. Den funkade inte när jag sa Lisa, den funkade inte när jag sa Gareth, men den funkade när jag sa Jack. Ja, men Jim och jag sa Lisa, för det var det tips vi hade fått. Ja. Är det olika kanske för varje gång det man behöver säga? Jag vet inte. Uppenbarligen så finns det inget vettigt svar heller. Det här spelet.
Jimmy gjorde exakt som Robin gjorde. Men... Och ja, precis. Och du gjorde också exakt som jag gjorde. Med vet du, nycklar, gauss och dörrhållet. Och då Jimmy klarar, jag klarar, men du klarar inte. Så att vi vet inte riktigt vad det är. Jag vet inte, det finns ingen official release heller på vad som faktiskt är den rätta koden. Men nu får vi se lite Walking Dead action här. Ja, men verkligen, Norman. Fan, jag har klarat det. I fucking did it. Hur känns det? Jag blev inte överfallen. Ska du gå hem ikväll? Nope. Jag trodde att jag skulle bli överfallen, för jag har sett alla. Du alltså, jag hoppades så jävla innerligt. Alltså, i slutet av när vi började, första avsnittet som vi började spela in, då var det ju så nära. Och jag så här, nej inte pausa nu. Och så tänkte jag, okej, du kanske får börja med att du blir överfallen nästa avsnitt. Det blir en bra uppvärmning. Så händer det aldrig. Och sen fortsätter du fråga, vad kommer hända nu? Och jag var så här, well, I don't know anymore. I have no fucking clue. It's pretty awesome. Ja, men nu har vi testat allt här i alla fall. Vi klarar det till slut. Vi klarar det till sist. Det var typ det vidrigaste jag gjort i mitt liv. Usch, fy. Men då tycker jag att härifrån så tar vi och tackar för oss helt enkelt. Ja, tack Gud. Tack Gud för att det är slut. Ni hittar oss givetvis på spelsnack.com. Där finns det Twitter, det finns Facebook, det finns hela faderullan. Emma vill gärna veta hur man faktiskt avslutar det här spelet på riktigt egentligen. Så har ni någon... På riktigt? Jag menar gjorde alltså, det! Ja, men alltså vilken lösning som egentligen är korrekt. Det är det, alltså. Ifall vår lösning var korrekt, vill säga. Så att för all del, skicka alla lösningar som ni kan bara till Emma, så blir hon jätteglad, så hon kan spela det här en gång till. Verkligen, not. It's never gonna happen, man. Tack Emma för att du ville spela igen det här med mig. Jag vet inte varför jag gjorde det en gång, men okej. Ja, men vi är glada för det, eller hur? Du är jag är glad att det är över i alla fall. Ja, men titta, nu har vi chansen att börja om här. Du, vet du vad? Det kan du fetglömma. Lisa bara, welcome back, Emma. I'll say, fuck I've you, Lisa. I've been missing you. Vi på Spelsnack tackar för oss och tills nästa gång så får ni ha det gött helt enkelt. Ha det så gött. Hej då. Hej då.